4 först då. Det är 60 kus här. Ja. Så att när du är klar med det, då trycker du bara på den där, så ändras den till 5:an. Men det är 60 och så är det 50 regen. Och sen när du går upp 80, då är den inställd på att det är 40 regen bara. Ja. Så att du vet. Men testa 4:an först. Fullt nu. Ja, det är klart. Alfa mode, det är ju varningstexten som kommer upp. Är det på nu? 5:an? Ja. Är det 80 då? Ja, det är 80. Det är bra klös i den. Ja, just det. Det är sjukt när man hänger på styret och ändå så. Ja, kul. Ja, vi tar det tungt, va? Ja, ja. Skumt det här är alltså.